Vad skönt. Härligt. Hörrni, vi måste skynda oss till bilarna nu för era svenska föräldrar väntar på er. Och vi ska åka till församlingshemmet och äta mat. Ja mun on, me peame nüüd autode juurde minema, siis me sõidame Björkingesse. Pered ootavad seal, toit on valmis, nii et lähme. Tulge, ärge jääge maha.